Så nu är klockan slagen. Varmt välkomna hit till LOs seminarium om ett krissamtal i välfärden. Kan man fråga sig, behöver vi verkligen ha ett samtal? Är det verkligen en kris kring välfärden? Ja, det ska vi få höra och förhoppningsvis bli lite mer kunniga om efter de här 45 minuterna vi har tillsammans. Vi vet ändå att vi har en ekonomisk kris och den slår väldigt hårt mot skolor, mot vården och mot omsorgen. Vi hör att personal i skolan varslas om uppsägning. Vi vet att både i vården och omsorgen så blir det färre händer som måste göra mer. Regeringen har inte riktigt justerat upp finansieringen. Och frågan är, står vi inför en djup kris som den vi hade på 90-talet? Vi har demografiska utmaningar som vi måste ta hänsyn till. Men vi har också arbetsmiljöproblem. Att väldigt många säger att nej, men jag orkar inte jobba här. Så att det finns en hel del utmaningar. Det kan vi nog ändå slå fast. Men med oss här idag så har vi en spännande panel som kommer att diskutera just hur klarar vi då krisen i välfärden. Vi har Laura Hartman med oss som är chefsekonom för LO. Varmt välkommen hit. Vi har Annika Wallenskog som är chefsekonom på Sveriges kommuner och regioner. Varmt välkommen. Sen så har vi Anders Lindberg som är ledarskribent på Aftonbladet. Välkommen hit Anders. Caroline Dahlman som är högerliberal debattör och bland annat skribent på Timbros Smedja. Välkommen. Vi kommer börja med Laura och därefter har vi Annika. Sen har vi en debatt här på scenen där vi får se om debattörerna tycker lika eller olika kring just välfärden och finansieringen. Sen så tar vi upp hela gänget så att man har ett avslutande ord där vi får se vad är det viktigaste att ta med sig ifrån det här seminariet idag. Så är tågordningen. Som sagt, 45 minuter går snabbt, men debatten kommer definitivt att fortsätta. Och jag som modererar heter Isabelle Ljungberg och jag är kommunikationschef på LO. Varmt välkomna ska ni alla vara hit. Vi börjar med dig Laura. Välkommen upp på scenen. Så, du ska berätta, vad tycker LO kring välfärden och vad ser man för behov? Jag lämnar ord och bild till dig. Ja, tack ska du ha. Vart är barnen på vägen här på våran bild? Några axplock från dagens Sverige. Var sjätte barn med arbetarbakgrund får inte godkända betyg i matte från årskurs 9. Vi har 16 personer som i genomsnitt hälsar på och hjälper en person som har behov av hemtjänst inom en 2 veckors period. Och inom hälso- och sjukvården så är det nästan 1700 invånare eller personer som per läkare som ska kunna vända sig till sin läkare där gränsen är 1100 egentligen om man ska kunna få en godkänd vård. Några siffror bara som visar att någon typ av resursbrist pratar vi om. Samtidigt det vi ser över åren är att fler och fler utbildar sig. Man utbildar sig längre. Barnomsorgen har omvandlats till förskola. Vi har längre vistelsetider som mycket hänger ihop med att föräldrarna också jobbar mer. Vi behandlar fler och fler och mer komplicerade sjukdomar. Och vi har ökade krav på tillgänglighet och öppettider, det vill säga kraven och förväntningarna på välfärdserbjudandet har ökat. Så under den här inledningen så tänkte jag ta er snabbt igenom en berättelse som handlar om ökade utmaningar. Det handlar om resurser som inte har utvecklats i samma utsträckning som våra krav och förväntningar. Det visar några konsekvenser på personalen som den här situationen har gett. Och jag kommer att övertyga er att vi har råd i Sverige med bättre. Och slutligen, vad är det för krav vi ställer och vilka behov ser vi från LOs håll? Det här är försörjningskvoten, alltså hur många som försörjer eller hur många försörjda per person i arbetsför ålder vi har haft. Vi har i Sverige utvecklingen de senaste 23 åren och en prognos framåt. Det är färre och färre som ska försörja fler, vilket naturligtvis ställer krav på situationen.
Anställda i välfärden har varierat över tid. Ganska tydlig hack där i 2007 där det började därefter sjunka. Vi hade visserligen en finanskris just där och då som försvårade situationen, men det tog ändå till 2016 innan anställda ökade upp till samma nivåer igen. Det finns en ganska tydlig korrelation också över olika regeringsperioder i den här bilden. Men det här säger någonting om hur, som sagt, resurserna har inte ökat alls i samma kurva som försörjningskvoten på bilden innan. Samtidigt så vet vi att det som är grunden för finansieringen av allt detta, skatterna, har ju också varierat över tiden. Den här bilden är från 1980 till idag. Men vi är faktiskt idag på ett läge som är motsvarar senast 70-talet i våran skattekvot. Och det kan man ju tycka att om vad man vill om, såklart, och det gör också många, men faktumet är det att med tanke på de här ökade kraven och ökade utbudet som jag nyss nämnde exempel på, gör ju att det är mer och mer ansträngd situation att få ihop den här finansieringen. Det här är alltså före våran hela utbyggnaden av förskola, och situationen var ju helt annorlunda på många andra sätt också på 70-talet. Okej, vad betyder det här för personalen då? Andel tidsbegränsat anställda inom äldreomsorgen har stadigt ökat de senaste 12 åren här. Den gråa kurvan visar privat drift och den orangea kurvan kommunal drift. Och under hela perioden har det ju funnits en skillnad som dessutom ser ut att vidgas över åren. Och det här, som vi vet, skapar ju naturligtvis en lägre kontinuitet utifrån brukarens perspektiv. Och överhuvudtaget personalomsättningen skapar ju sina utmaningar för stabiliteten i äldreomsorgen. Andel deltidsanställdas utveckling något annorlunda. Inom kommunal drift ser vi ju en positiv utveckling, det vill säga andelen minskar, fler och fler får heltid och därmed också får möjligheter till bättre kontinuitet och bättre serviceutbud. Medans inom privat drift så har utvecklingen snarare gått uppåt. Vi har råd med bättre. Det här är den offentliga bruttoskulden som ju på 90-talet när vi började reformera hela det svenska budgetsystemet och offentliga finanserna låg ju på betydligt högre nivåer och var ett uttryckt mål för hela det finanspolitiska ramverket som vi skapade att få ner. Idag är vi på väldigt låga nivåer. De facto är vi faktiskt lite lägre än så här, men det här är den senaste officiella siffran. Det är så pass att åtminstone prognoserna nu visar att regeringen snart får gå till riksdagen och rapportera varför vi ligger utanför den så kallade skuldankartunneln som är 35% plus minus 5%. Det var aldrig tanken att man skulle behöva rapportera varför vi ligger under. Men nu är vi i det, ser det ut som att vi är strax i det läget att vi ligger under 30%. Det vill säga möjligheter att låna mer pengar för att göra nödvändiga satsningar har aldrig varit så goda som de är med de starka finanserna idag. Tittar vi på det här över tid så ser vi Sverige i den röda linjen här nere. Där ser vi 2000 låg vi på kanske 55%. Och där senaste mätningen är nu den här 33% som jag visade nyss. Stadig nedgång. Medans i andra länderna, Tyskland, den sträckare kurvan har varierat mer över tiden. Men fortfarande betydligt högre nivåer. Och genomsnittet för euroländerna uppe på 90%. Så det säger sig självt här att vi har väldigt goda möjligheter att ta ut svängarna helt enkelt lite mer om vi skulle bedöma att det behövs. Det här är mitt favoritdiagram, sa jag redan igår när jag deltog i Socialdemokraternas ekonomiska seminarium. Om det är någonting jag vill att ni ska minnas när ni åker hem från Almedalen så är det den här bilden. Ni har hört argumentet att vi har inte råd och möjlighet att satsa nu därför att då skulle vi spä på inflationen.
har finansministern med dåres envishet upprepats. Det här är de olika europeiska länderna, kommer från en Bruegel-rapport baserad på Eurostat-statistiken. Resurser som allokerats till att skydda hushåll och företag från kostnaderna av energikrisen, det vill säga olika typer av stöd till både hushåll och företag under perioden 21 till januari 23. Staplarna längst till vänster har vi Tyskland. 7,5% av BNP har man pytsat ut enorma summor för att stötta. Tidigt ute, också en del av de här pengarna har använts för att verkligen stoppa energipriserna att sprida i ekonomin, det vill säga hindra, kompensera företagen för att de inte ska föra de höga priserna vidare i systemet. Ett tema som verkligen börjar dominera även bland ekonomerna är det den här typen av politik vi borde ha fört för att bekämpa inflationen snarare än att lämna det i händerna på Riksbanken. Men det jag vill visa med det här diagrammet är att om den här påståendet att offentliga satsningar spär på inflationen skulle stämma, så skulle vi ju se att de här prickarna som är inflationen i respektive land skulle följa staplarna snyggt och prydligt från högt till lågt. Men något sådant samband ser vi ju inte i det här diagrammet. Tyskland har de facto i april 23 en inflation som ligger på 2%, medan i Sverige har vi nu tittar jag på fel axel, ni ska titta på höger axeln här, på 8%, det vill säga ungefär samma som Sverige har och helt olika staplar. Den samband som vi kan ana bland de här prickarna är att ju närmare ryska gränsen, ju större gasberoende eller ryskt gasberoende i det landet, desto högre inflation. Det vill säga då har priserna verkligen slagit igenom snabbt och kraftfullt i det landet. Men någon annat samband är svår att tyda. Så LOs krav då utifrån den här korta problembeskrivningen. Vi är helt övertygade att det saknas resurser i välfärden. Staten måste omedelbart skjuta till 30 miljarder i höjda statsbidrag i vår bedömning. Vi måste skydda välfärden genom och efter den här krisen. Kommuner och regioner måste få förutsättningar att planera långsiktigt. De här statsbidragen ska inte bara höjas nu, utan de måste också indexeras så att de följer inflationstakten framåt. Och vi måste få på plats ett nytt regelverk där man också enklare kan använda sig av de överskott som man har kunnat samla på sig under enstaka år. För i dagsläget har vi också sådana överskott i kommunsektorn. Problemet är bara två. Det ena är att de kanske inte finns i de kommuner där behoven nu finns framöver, eller regioner för den delen. Men det andra är att man inte är ganska begränsad vad man får använda de här överskotten till, och de kan man inte använda för den här typen av löpande kostnader som välfärden skulle behövas. Och slutligen måste vi våga prata skatter. Behöver säkerställa att det inte bara är med ett ändrat finanspolitiskt mål, där vi också menar att man skulle behöva ett antal år då vi går med ett underskottsmål snarare än det överskottsmål som vi fortfarande idag har. Men vi måste också våga prata skatter och höja skatten på kapital för att finansiera de behoven som finns i välfärden. Då frågar vän av ordning, apropå också gårdagens utspel från Svenskt Näringsliv, där man målar upp en välfärdssektor med enorma möjligheter att effektivisera och där pengar snarare ska föras över till privat sektor för att lösa de här problemen. Är det så? Och ja, det finns nog exempel på resursineffektiviteter även idag i vår välfärdssektor. Partierna är numera rätt så överens om att friskolor är överkompenserade. Miljarderna som man räknar fram kan variera något, men det finns definitivt ett överskott där. Jag tror vi har ett räkneexempel där om 600 barn går med sin skolpeng till skolan på morgonen, så skickas 50 av de här skolpengen direkt till huvudkontoret i form av vinster. Når aldrig in i skolbyggnaden.
Och de här pengarna skulle man naturligtvis kunna använda på bättre sätt om vi skapar ersättningsmodeller där friskolor faktiskt får betalt för sina kostnader snarare än betingat på det som kommunala skolor har. Vi alla vet att kommunala skolor möter andra krav där man måste tillhandahålla. Man måste ha en viss överkapacitet för att kunna tillhandahålla platser till elever som inte får plats någon annanstans. Det finns också en bred konsensus om att det är dyrare för kommuner att sälja verksamhetslokaler och hyra tillbaka än att äga dem från första början. Vi har nu en ganska stor fråga kring ett visst bolag som nu dessutom håller på att försvinna. Och frågan är nästa steg att förhandla med ett stort multinationellt konglomerat i USA eller Singapore. Eller vart ska Tommelilla kommun vända sig när den ska förhandla om hyran till skollokalen? Kostnaderna för inhyrd personal skenar överallt i landet och det finns ett allt starkare kritik mot kostnadsdrivande privatvård inriktad på nästan friska vårdval. Det finns hyllmetervis forskningsrapporter som visar för den här typen av överantibiotikaförskrivning, onödigt höga sjukskrivningar och annat när kunden får bestämma för mycket. Så att visst finns det en viss resurseffektivitet, men vårt svar kanske inte är detsamma som Svenskt Näringsliv igår. Så att jag lämnar er med den här bilden igen. Det här är vad vi tycker behövs bland annat. Tack för mig. Jättebra. Tack så mycket, Laura. Så då välkomnar jag upp Annika Wallenskog, chefsekonom för SKR. Välkommen. Tack så mycket. Jag tänkte börja säga med att jag ser att det har skett en förskjutning. Många av Lauras bilder som hon visade skulle behöva dekomponeras. Tittar vi på skulden till exempel, Maastrichtskulden. Maastrichtskulden är den offentliga sektorns skuld, det är statens skuld, kommunsektorns skuld och skulden som man har i pensionssystemet. Då kan man tydligt se att skälet till att Maastrichtskulden har minskat är att staten har minskat sin skuld. Under hela den här perioden som Laura visade upp så har kommunsektorns skuld ökat väldigt mycket. Vi har en stat där man har sparat i ladorna, men privatpersoner och kommuner och regioner är väldigt högt belånade i ett internationellt perspektiv. Och man kan fundera på, om man tittar på de offentliga finanserna, är det rimligt att det är kommunsektorn som ska stå för de stora delarna av skulden? Staten är skyldiga kommunerna 16 miljarder. Vi skrev en hemställan och skrev att nu vill vi ha tillbaka de där 16 miljarderna. Det var väl okej med den här skulden så länge kommunsektorn betalade en låg ränta. Men nu börjar ju räntan i kommunsektorn gå upp till väldigt höga nivåer. Och just nu har kommuner, regioner och de kommunala bolagen en skuld på 800 miljarder kronor drygt. Och då kan ni tänka, dessutom har man gjort precis som privatpersonerna väldigt korta räntebindningstider, för det har ju varit väldigt billigt att låna kort. Så vad som händer nu, det är ju att räntan kommer att öka till ungefär 30 miljarder kronor för kommuner, regioner och de kommunala bolagen. Så pengar som man inte får någonting för. Varför har man så höga lån? Ja, men det finns ju en sak som har förskjutit. Vi har haft en ökning av antalet invånare i Sverige med 1 miljon de sista 10 åren. Det är kommunerna som helt själva har fått stå för infrastruktur, verksamhetslokaler och allt det innebär. Vi ser ju också att kommunerna tar ett jättestort ansvar. Jag skrev nyligen en rapport om vad som händer i de norra delarna av Sverige. Luleå, Boden, Skellefteå skrev jag, men även Kiruna om man tittar på. De tre kommunerna jag tittade på, de lägger ner 62 miljarder för att få till infrastruktur och allt som krävs för den gröna omställningen. Staten bidrar inte med någonting. Och jag pratade med kommunalrådet i Kiruna som sa att Malmbanan är så dålig så vagnarna ramlar omkull. Staten har inte stått för någonting av den infrastrukturen. De har visserligen fått ett antal fastigheter av LKAB. Problemet är att sen ska de skriva ner dem där från det här tillgångsvärdet så de kommer att ha underskott de närmaste 100 åren. Och jag tycker att det är en orimlig situation när kommuner och regioner har fått ta allt större del av det offentliga ansvaret.
Vi kan också se det krav som finns hela tiden nu på kommuner och regioner. Laura pratade ju om att vi har inom hälso- och sjukvården, vi blir bättre och bättre att vårda och behandla inom hälso- och sjukvården, vilket gör att folk lever längre med sina sjukdomar, vilket gör att det kostar mer. Vi får dyra nya behandlingsmetoder, vi får nya sätt att bota och behandla sjukdomar som gör att det kostar mer. Vad man från statens och sektorns sida har kommit överens om är att vi ska gå mot en mer nära vård. Det vill säga att vi ska bota och behandla fler personer i hemmet. Samtidigt kommer Socialstyrelsen med mål om så här många läkare ska man ha listad per person utifrån efterfrågan. Och så här många vårdplatser ska man ha samtidigt som man behöver dra ner på antalet vårdplatser. Och då funderar jag på efterfrågan. Är det det vi ska utgå ifrån? Efterfrågan på sjukvård är ju enorm. Och så ställer Socialstyrelsen krav på att vi bara ska bedriva mer och mer utifrån efterfrågan. Det hade varit mycket bättre om Socialstyrelsen istället sa okej, nu har vi inte personal, vi har inte pengar. Hur skulle man kunna prioritera inom vården och hjälpa till med det istället för att utgå från efterfrågan? Regionerna får sedan vite från IVO för att de har för få vårdplatser. De har inga pengar, de har ingen personal och så får de vite för att de har för få vårdplatser. Alltså någonstans blir de så pressade. Vi räknar ju med att regionerna, eller regionerna själva i sin prognos i år räknar med att de går 20 miljarder back. Hur ska de finansiera det? Laura visar ju också en bild på att skattesatserna i Sverige, eller skattetrycket i Sverige har sjunkit. Ja, det statliga skattetrycket har sjunkit. Kommuner och regioner har behövt höja skatten. Och då vet jag att det sista man vill göra när man jobbar som kommunalråd eller regionråd, det är att höja skatten. Det är det sista man tar till. Man försöker hitta alla andra lösningar innan dess. Därför att den skatt som kommuner och regioner har, det är ju skatt på arbete. Och skatt på arbete är ju den sämsta skatten att höja egentligen. Vilket innebär att man liksom verkligen försöker avvakta med det. Sen kunde vi också se på Lauras bilder hur antalet anställda gick ner efter finanskrisen. Och det är väldigt mycket så det fungerar. Det är därför vi tycker att vi ska ha indexerade långsiktiga statsbidrag. Vad hände under finanskrisen? Jo, pengarna började ta slut. Man sa upp 100 000, eller man inte sa upp det. Och det mesta sker genom naturlig omsättning. 100 000 anställda minskade man med inom välfärden. Sen 2010 när allt var över, finanskrisen slut, man har redan gjort sig av med alla, då fick man 17 miljarder. Vad skulle man med de pengarna till? Det är ofta så det fungerar. Man vidtar åtgärder och så får man pengar i efterhand. Och nu pratar ju alla om att ja, men kommuner och regioner fick ju så mycket pengar 2020. Ja, det har vi fått. Tittar vi på hur det har sett ut så har ju andelen statsbidrag utav de totala intäkterna, och då pratar jag om generella statsbidrag, de har varit 20%. Sen har de gått ner till 17%. Sen under pandemin så gick de upp till 19%. Nu är de ner i 16%. Så staten står ju för en mindre andel av intäkterna till verksamheten, samtidigt som kommuner och regioner hela tiden får högre tryck att göra fler saker. Så jag tror att man måste titta, och så säger alla, varför ska ni ge pengar till kommunerna? De får väl effektivisera och spara. Ja, men de har ju tagit ett större och större ansvar för den totala finansieringen under väldigt lång tid. Och man har tagit bort alla de här stöden som fanns tidigare. Kommunalrådet i Kiruna sa till mig, när vi byggde Kiruna på 50- och 60-talet, då fick vi ta del av bolagsskatten från LKAB. Nu får ju kommunerna ingenting. Enda sättet att tjäna pengar är att folk flyttar in och så ska man ha lägre kostnader för de som flyttar in än vad man får in i skattesats. Och de kommer ju, jag menar, det här det håller ju inte på sikt. Vi har ju inte krävt något särskilt belopp i högre statsbidrag, utan vi pekar på att ja, men nu 20 miljarder minus i regionerna, 8 miljarder plus har kommunerna prognostiserat. 8 miljarder plus låter kanske mycket, men det var 2004 hade vi så svagt resultat senast. Inför 2024 så ser vi ju att om det fortsätter på det här sättet så kommer det sammantagna resultatet i sektorn bli minus 28 miljarder. Sen vidtar man ju åtgärder, det hör ju vi nu.
just det här genom att liksom, man återbesätter inte tjänsten när folk går i pension. Och det är klart, det blir ju tufft för verksamheten. Och jag vet att man som kommun- och regionalpolitiker försöker göra allt för att spara invånarna från de här effekterna som blir av att man saknar pengar. Men det kommer att bli effekter. Sen hoppas man ju att man kan ställa om på ett sätt som till exempel genom användande av ny teknik och så vidare, som gör att man klarar både för personalen och för invånarna. Jag stannar där. Jättebra. Tack så mycket, Annika. Tack så mycket. Och förstod jag rätt då att SKR tycker också då att man ska indexera de generella statsbidragen, ja, som LO? Precis. Men, och vårt krav då att ja, men nu måste det tillskjutas 30 miljarder extra. Är det... Vi har inte sagt något belopp, utan vi tycker att det är viktigt att man har en diskussion. Och hade vi haft en långsiktig indexering från början, då hade det ju aldrig uppkommit en sån här situation. Eller kanske ännu bättre, kommunsektorn får en ny skattebas, en del av arbetsgivaravgifterna till exempel eller någonting annat, så att de klarar sig själv. För nu blir det ungefär som att ja, men, man står där med bössan i hand, och det är inte någon rimlig situation med tanke på att man har fått ta hela den här omställningen av befolkningstillväxten. Det är viktigt att se, kommuner och regioner, de ansvarar för alla kostnader för barn och unga och för äldreomsorg. Pensionssystemet är statliga, det är ju liksom med bra gas och broms, eller ja, med en broms i alla fall, så är det självfinansierat kan man säga. Alla statens verksamheter, de riktar sig ju mot liksom personer i yrkesverksam ålder. Det är försvaret, det är Arbetsförmedlingen, rättsväsendet, Försäkringskassan och så vidare. Det är bara kommuner och regioner som ansvarar för barn, unga och äldre. Och det är ju här vi har haft den stora ökningen. Det är ju inte för personer i yrkesverksam ålder. Och sen har vi ju det nästa stora problemet. Vi har väldigt många kommuner i Sverige som ökar antalet 80-plussare jättemycket, samtidigt som de tappar personal i yrkesverksam ålder. Ja, men det är verkligen stora demografiska utmaningar. Ja. Stort tack för ditt inlägg. Du får sätta dig en liten stund tack och sen mycket. Får du komma tillbaka om ett tag. Tack. Så, nu vill jag välkomna upp Anders Lindberg och Caroline Dahlman. Välkommen upp på scenen. Ta plats här bredvid mig. Här ligger någons telefon. Ja, den tar jag så länge. Hörrni, nu har ni hört också LOs krav. 30 miljarder extra här och nu behövs. Och så har vi fått höra Annika och SKR och hur man ser på prognoser framåt. Vad är era första spontana reaktioner? Anders, vi börjar med dig. Alltså min första spontana reaktion är att det här kommer inte att funka alls. Alltså när jag tittar liksom på ambitionsnivån, kraven som ställs och liksom den finansiering som har gått ner under alla år, så går det inte. Det finns liksom ingen möjlighet att det här fungerar. Och jag tycker det är fascinerande att vi har hamnat i en situation där liksom de viktigaste verksamheterna inte har en stabil finansiering. Och just nu så är det ju värre kan man säga än detta, för det här är ju välfärdssektorn. Sen har vi totalförsvaret som ska öka. Det är en av de största reformer som vi någonsin har gjort i svensk historia, om vi ska liksom på allvar göra det. Vi har den här demografin som kommer att urgröpa hela grunden för det. Nu fryser ju ner invandringen väldigt mycket också, viktigt att vi kommer att ha brist på arbetskraft i väldigt stora delar av välfärden i landet och så. Så det är liksom, det här är ju en del av ett väldigt stort systemproblem. Och jag tänker ju, det kom en bok ganska nyligen som jag inte vet om ni har läst, men som jag rekommenderar, som var Henrik Arnstad som har skrivit om Ernst Wigforss och hur Ernst Wigforss resonerar på 30- och 40-talet när det var krig, det var systemkris på alla plan. Och det Ernst Wigforss gör det är att han samlar ju väldigt många kloka människor i princip från arbetarrörelsens olika organisationer, experter från universitet, högskolor eller universitet. Och så bygger han upp det här så kallade efterkrigsprogrammet, där han inte tar en del av detta, utan han tar liksom alla bitarna och så målar han liksom ut en lång färdriktning. Det här är vad vi vill ha uppnått om 20, 30, 40 år. Och titta på alla såna här frågor. Och väldigt många av de här reformerna som liksom grundlade det svenska välfärdsbygget, de kommer ju ur det här efterkrigsprogrammet. Och jag kan tänka mig att det här är en del av det. Alltså 30 miljarder i statsbidrag nu. Men systemet funkar inte. Så det som behövs är ju en stor skattereform till exempel, så att vi liksom ändrar hur skattebasen används. Här var ju en, ska kommunerna få en ny skattebas? Jag skulle till exempel gärna se att man kanske ändrar hela idén med kommunskatt. Det är helt orimligt att man har låg kommunskatt
på vissa ställen med fantastiskt bra välfärd därför att skattebasen ser ut som den gör, medan andra ställen har jättehög kommunskatt men jättedålig välfärd. Alltså jag skulle gärna se kanske att vi hade ett gemensamt system där man plockar ut samma kommunskatt av alla och sen fördelar efter behov till exempel. Det skulle lösa väldigt många saker. Jag skulle gärna se en kapitalbeskattning som ser helt annorlunda ut idag. Där man liksom flyttar beskattning från arbete till kapital på ett helt annat sätt än vi gör. Nu har vi i princip avskaffat den kapitalbeskattning vi hade, så att man börjar ju från en väldigt låg nivå. Men jag tror att man ska se det här som en del i det. Och jag ser liksom inga tecken hos arbetarrörelsen att man fattar detta. Att man behöver ta sådana här systemgrepp. Liksom. Och där skulle jag gärna se att man också, förutom detta, de krav LO har, alltså lägger till att hitta den här typen av mötesplatser och bygga de här systemen. Jag skulle gärna se att man har det ungefär som Wigforss efterkrigsprogram. När det här kriget äntligen är slut i Ukraina och Ryssland är besegrat, ja, då kommer vi att bygga ett helt nytt Europa. Och vad Sverige ska vara i det behöver man liksom plocka fram. Och just nu saknar jag väldigt mycket den diskussionen. För nu är diskussionen hjälp, katastrof, pengarna är slut idag. Men pengarna är inte slut idag. Pengarna är permanent underfinansierat för överskådlig tid. Mm. Permanent underfinansierat för överskådlig tid. Caroline, vad, du hörde Laura och du hörde Annika. Vad var dina synpunkter på det? Och LOs krav, 30 miljarder extra här och nu. Alltså jag vill bara säga att Anders, jag tycker du har helt rätt i att det behövs långsiktiga reformer. Och det här duttandet med tillfälliga nya bidrag och fler statsbidrag i stunden och att man panikar hela tiden, det funkar inte. Men jag tycker inte man ska rikta fokus på hur man tar ut mer pengar i skatt, utan hur det kan skapas mer av värde i Sverige så att det finns fler personer att ta ut skatt ifrån, det vill säga att det finns människor som är i arbete. Och jag kan tycka att LO istället för att kräva mer i statsbidrag borde fokusera på hur LO-arbetarna ska få mer att röra sig med. Och vi behöver en reform för att fler ska komma i arbete. Vi vet att 1,2-1,3 miljoner människor i Sverige försörjer inte sig själva idag. De behöver få jobb, de behöver utbilda sig, få svenska kunskaper och då bli personer som bidrar, gör sin plikt och sen kan ta ut sin rätt. Och det gör ju också, alltså det vet ju alla som någon gång varit arbetslös. Jag har definitivt varit arbetslös i mitt liv och det känns inte bra i magen att gå och leva på bidrag eller på andra, utan det finns en stolthet i att sträcka på ryggen. Alltså jag gör någonting som jag behövs i samhället och jag bidrar och mina talanger och mina gåvor används. Och jag tycker fler behöver göra det. Och för att vi ska komma dit behöver vi ett utbildningssystem som faktiskt utbildar inom bristyrken. Nu har vi ett utbildningssystem som är väldigt fritt. Man kan plugga vad som helst på högskolan som inte leder till arbete. Och faktiskt måste det bli sans och balans i ekonomin på lång sikt. Hur får vi mer pengar in i systemet? Hur skapar vi mer? Hur får vi ökad produktivitet? Och då måste man hjälpa företagen med sänkt skatt. Ja, det är svårt att säga här hos LO, men sänka skatterna. Motivera företag att investera. Motivera människor till att arbeta och plugga. Och förkovra sig och försöka få löneförhöjning och göra karriär. Jag menar, om det är så att pengarna man tjänar ändå går till skattmasen, då kan man ju förstå att man hellre ligger kvar en timme längre på morgonen än att släpa sig upp och kämpar och går till jobbet. Och vi behöver vända på det så att med fokus på skyldigheter, fokus på att vi bidrar till samhället och inte bara fokusera på hur vi kan få mer bidrag och hur vi kan få mer skatter. Så jag tänker det här med statsbidragen. Vi är många som kämpar just nu. Det är hushåll och det är företag och det är kommuner och regioner och alla har det tufft. Och Elisabeth Svantesson, hon har ju inte några magiska trolleripengar någonstans. Det här är pengar som kommer från oss. Och om politikerna ska gå ut och ta mer av löntagarna, mer av LO-arbetarna, jag menar då,
då sjunker ju våra marginaler ännu mer så att vi får det värre. Jag tycker det är en konstig, lite fräck lösning att ständigt mer behöva mer eller begära mer. Och istället behöver kommuner och regioner se över hur man använder pengarna. Prata om Kiruna här. De har ju byggt ett superstort badhus med 15 banor eller håller på att bygga det. Det kommer kosta 30 miljoner om året att driva. Då satsar man inte på kärnverksamhet. Då satsar man på någonting annat. Och det finns mycket att göra på det området. Mm. Om vi då, jag känner här att ni kanske inte helt håller med varandra kring välfärden och välfärdens finansiering. Men om vi delar upp skolan, vården och omsorgen. Finns det något av de tre områdena som kanske behöver särskilt mer liksom stöd nu? Eller? Alltså, jag tror att vi står i en situation. Jag håller inte riktigt med om dina siffror, ska jag säga, så har jag det sagt här. Men tittar vi på en situationen som vi har i verksamheterna, så tror jag att problemet är när systemet är felkonstruerat. Då kommer systemet att sjunka, så att alla båtar sjunker samtidigt. Och då sjunker allting samtidigt. Om jag måste prioritera mellan de verksamheterna, så är det ju skolan just nu som håller på att utvecklas till ett fullständigt katastrofområde i svensk politik. Och där ser vi ju liksom barn med särskilda behov som inte får stöd. Vi ser skolan som aktivt segregerar människor. Vi ser liksom ett icke-fungerande system på alla plan. Så det kommer inte hjälpa att kasta in mer pengar rakt upp och ner. Även om man skulle ändra skolpengen till exempel, så skulle friskolesystemet fortfarande driva fram den här liksom segregationen. Och det problemet skulle finnas kvar. Men just nu så skulle jag säga, om jag får välja mellan dem, då skulle jag säga att skolan skulle stå först i kön. Därför att haverera skolan på den nivån som den är idag, då förstör vi liksom hela framtiden för flera generationer ungar som gör. Och jag ser ju skolan i Stockholms län, liksom där jag själv bor, vad som händer nu. När liksom, och skolpersonal som jag känner som berättar för mig att men nu har de inte mjölk längre, för det kan de inte servera. Och den nivån är liksom generell. Att man upplever de här problemen. Och tittar vi på just den här utsatta gruppen. Kristersson höll ju ett tal igår som handlade om förebyggande arbete. Satsningar på socialtjänst, satsningar på skolan. Det är ju kommunernas verksamhet han pratar om. Samtidigt så drar kommunen den här budgeten sannolikt tvinga kommunen att dra ner. Så det finns liksom ingen logik i det här systemet. Man kan inte sätta upp krav på nationell nivå och sen inte ge resurser. Men jag skulle säga skolan av det skälet. Ja. Men med det sagt, hela systemet är just nu Titanic, om uttrycket förut. Det kommer att sjunka. Det är gjort av järn. Ja. Det sjunker. Titanic-system med skolan. Vad säger du, Caroline? Mm. Ja, skolan, jag håller helt med om att vi behöver en mycket, mycket bättre skola som gör... Ja, men jag är själv en sån här klassresenär, maskrosbarn som ingen har pluggat i min familj, och jag fick kämpa själv och hade som tur var bra lärare. Vi behöver en skola som hjälper barnen att växa och bli sina allra bästa. Ja, det är vi skyldiga dem. Men jag tror inte att pengar alltid är lösningen. Det är inte skjut in mer pengar så kommer skolan att bli bra. Det är inte så enkelt. Skolan måste också ha fokus på kunskap med ordning och reda, så att de där tysta barnen, varav jag var ett i alla fall, faktiskt får tid att lära och får uppmärksamhet från fröken, för att hon eller han inte behöver springa runt och försöka hålla ordning på stöket, utan vi har ordning och reda, disciplin i skolan. Barn lär sig, var är ramarna, vad är reglerna. Den typen av skola behöver vi, som ger barnen en chans och Sverige en framtid som konsekvens. Men det är klart att mer pengar är väl... Ja, det är bra det med, men i kommunerna så finns det pengar om man börjar tänka efter. Om politikerna använder alla de pengar vi redan har betalat in på ett förnuftigare sätt. Om det finns ju faktiskt Riksrevisionen, de har gått igenom hur man har använt, eller hur man har, de stora reformerna under de senaste 20 åren, de har politikerna dratt igång utan att konsekvensanalyser, utan att räkna på plus och minus, utan att ha utvärderingar på en nivå som vi kan förvänta oss. Och då är det klart, då försvinner ju pengar. Då är det pengar som vi betalar in som försvinner i ingenting. Men använd de pengar ni har fått på ett förnuftigt sätt och fokusera på kärnverksamheten, skolan. Mm. Alla de områdena du sa är ju viktiga. Men skippa då kommunpoet i Tranemo. Skippa
skippa liksom allt det här tramset, studiecirklar. Skippa tramset och så. Förlåt, jag måste, tiden har runnit iväg. Så vi, den här debatten fortsätter ju definitivt. Det är så viktigt. Jag vill välkomna upp Laura och Annika. Vi ska ta några slutord här. Varsågod och ställer vi bordet längst ner där. Jag tror jag har min telefon. Ja, det finns... Det man kan säga att vi enas om är ju att välfärden är otroligt viktig. Skola, vård och omsorg är viktig. Sen hur man ska säkra finansieringen och hur man gör det och hur barnen då får den allra bästa skolan till exempel. Ja, men det finns lite skilda åsikter kring det. Men nu så ska ni få vända er till publiken och säga vad är det viktigaste ni tycker att man ska ta med sig från de här 45 minuterna idag. Har vi en kris i välfärden och hur i så fall ska vi klara den? Jag börjar med dig Anders, varsågod. Kort nu. Kort tycker jag det viktigaste är att vi måste inse att det här systemet som är, det är konstruerat idag kommer inte att fungera. Och man kan inte lappa och laga bara när det gäller pengarna. Jag tycker LOs krav är bra när det handlar om att liksom permanenta en funktion med indexeringar med de pengar som behövs. Men jag tror också att man behöver ett bredare systemtänk. Och jag skulle efterlysa nu att man gör det systemtänket. Politiskt finns det förutsättningar på till vänster att göra det. Man är i opposition. Det finns fantastiskt mycket utredare på LO, på Handels, på Metall, på Byggnads. Det finns människor att använda. Och sätter man de människorna att göra reformer, det låter tråkigt, men att faktiskt göra genomtänkta, finansierade, strukturerade reformer som man konstruerar nu, då kommer man ha någonting att gå till val på 2026. Man kommer att ha idéer som går att sjösätta. Och just nu saknar jag den ambitionen. Just nu känns det som att folk till vänster är väldigt nöjda med att regeringen skjuter sig i foten var och varannan dag. Det kommer regeringen vid någon tidpunkt att sluta göra. Och då har man inga reformer. När strålkastarna vänds och frågan blir vad ska ni göra då istället? Då är man rätt torsk om man tar ett svar. Och det svaret vill jag att man tar fram nu. Tack så mycket. Caroline, vad är dina korta slutord? Jag är glad att regeringen faktiskt agerar. Jag menar, efter 8 år av rödgrönt styre, vanstyre, de har misskött det här landet. Tillväxten är nästan lägst i hela EU på grund av den politik som har förts. Och nu blir det lite viss ordning i det hela. Jag hörde Elisabeth Svantesson igår, hon pratade om det här med statsbidragen. Hon säger, ni får faktiskt prioritera, ni får effektivisera, använda de historiskt höga överskott som har funnits de senaste åren för att satsa på välfärden. Och då tänker jag, det finns pengar om man anstränger sig. Alla vi här inne känner av krisen. Vi måste vända och vrida. Vi måste dra ner. Vi måste spara. Vi måste tänka efter hur vi använder våra pengar. Detsamma måste gälla politikerna. Man kan inte bara alltid vända sig uppåt och säga ge mig mer, för de pengarna kommer också från oss. Och för att, då måste man visa respekt för svenska medborgare genom att använda pengarna förnuftigt och sänka skatten. Sänka skatten. Annika, dina slutord till publiken. Men jag har ju jobbat i kommuner och regioner och jag har jobbat nära politiken många gånger. Och jag vet ju hur oerhört jobbigt det är när man måste göra besparingar. Sen är det klart, ibland har, alltså vissa kommuner, det finns som du säger saker som man har gjort som inte är bra många gånger. Men man jobbar ju nu med besparingar och effektiviseringar, allt vad man kan. Och det är jättetufft. Därför att man sitter och gör saker som drabbar ens grannar, de som bor i närheten. Det är liksom, det är på riktigt i kommunerna och regionerna. Så man måste göra de här åtgärderna. Jag tycker att vi måste ha ett system som är mycket mer långsiktigt. Skolan, det har varit så många reformer i skolan som har skapat sån instabilitet. Det har hela tiden kommit nya saker som man ska göra på nytt sätt. Vi måste ha liksom mer långsiktighet och mer trygghet. Vi har bara inom skolan finns det 70 riktade statsbidrag, 70 mål som staten vill att man ska göra. Allt från plantera träd till skolgården. Och jag hörde nu att man säger, ja, nu måste vi ge pengar för att kommunerna ska kunna köpa böcker till barnen. Vad ska de med böcker till barnen för om de inte liksom har råd med lärare? Alltså man måste sluta med det här duttandet. Vi måste ha betydligt mer långsiktighet. Sen tror ju inte jag på liksom att vi ska ha ett system där alla kommuner ska ha samma skatt. Därför att
Har vi ett riktigt bra utjämningssystem så ska ju skatten bero på hur man väljer att prioritera i kommunen. Där man liksom går till val och säger att vi vill prioritera en låg skatt eller vi vill prioritera en hög välfärd. Det är ju det som hela vårt demokratiska system i Sverige går ut på. Så har vi en riktigt bra utjämningssystem så är det ju det hänger på. Mm, tack så mycket. Laura, dina slutord till publiken. Anders, ja, systemtänk. Jag tar definitivt bollen som ansvarig chef för de flesta utredare och ekonomer i huset. Så, och där lovar det finns mycket tänk i byrålådorna. Här valde vi att fokusera på några väldigt konkreta krav. Så check på det. Fler ska arbeta och på något sätt ska de här pengarna komma via den vägen. Alltså tittar man på sysselsättningsutvecklingen i Sverige så har det nu varit ett remarkabel uppåt över många, många år. Inte har det löst de här problemen. Vi har högsta arbetskraftsdeltagandet i hela Europa och så vidare. Så att, jag tror inte riktigt att vi hittar lösningen där. Effektivisering, ja. Effektivisering och produktivitetsökningar betyder ju att vi lyckas liksom torka fler rumpor med färre medarbetare. Vi lyckas lära barnen fler saker med färre lärare. Det är så man tänker produktivitet och effektivitet. Det funkar inte riktigt så med den här typen av välfärdstjänster. Tyvärr, vi vill inte ha det så. Så länge vi inte är frälsta och vill ha robotar som gör det här. Det finns ju något sånt tänk också. Hittills har det inte visat sig och kommit så där superlångt i landets kommuner. Och jag tror inte det är heller riktigt vägen framåt. Den här mänskliga kontakten kommer vi vilja ha. Så att produktivitetsökningar och effektiviseringar av den sorten är svåra i välfärden. De är inte omöjliga, men det finns gränser som inte finns i annan typ av verksamheter. Slutligen, jag deltog i invigningen av Inga-Marie Wieselgrens stiftelsens verksamhet här i Visby i, vad var det nu, tisdagskväll. Och många kloka talare på scenen som pratar om barnens och ungas psykiska hälsa. Om det är någonting som är viktigt också i det så är det ju tillgången till fritidsverksamheter för barn oavsett föräldrars inkomst och så. Och jag tänker att kommunala badhus är väl ett fantastiskt exempel på sånt som man ska satsa på för att verkligen skapa en jämlik grund för välmående i en kommun. Så att jag är den sista att skriva under att Kiruna kommun ska spara på sitt badhus för att skapa mer välfärd. Tack för det. Tack så mycket. Tack till ni som deltog och tack till er som lyssnade. Och är ni intresserade av välfärdsfrågor, gå in på lo.se. Där finns det många spännande och viktiga rapporter att ta del av. Så läs gärna dem, lo.se. Och sen så kan ni ta kort här med olika budskap som vi har i foajén. Så ta en selfie med en pratbubbla. Tack för att ni kom. Tackar.